Fast han saknar allt han värde. Varje månad och fast du svurit aldrig mera äta nudlar ifrån Tokyo. Vi dansar bättre än vi sjunger. Så vi går direkt till sticket. Nu pratar jag direkt med dig och kom till far här. Jo, jag sa hit med 20 jävelslott. Snabbt som bara fan. För vi har Gothenborgs bästa swingersklubbar nu. Och de måste ha mer sprit. Och jag sa hit med 20 jävelslott. Stark öl, inget annat. Fixar gud en jävligt fort. Så blir det mycket brist. Då finns det ingen som tar den. Varför gör du bara? Är det något som du verkligen vet? 25 decimeter. Finns det ingen som tar den? Varför gör du bara? Ja, det är värt att leva. Man vill inte ta. Om man får bara tomt för dag. Det är som en sån riddarkap på en lans, Alexander.